säga mamma? Gör det då. Vad håller du på med? Nej, inte gör så, Lube. Nej, nej, nej. Ska vi torka facet? Torki, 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 tork. Tork, torki, tork, tork. Torki, torki, tork. Hej! Ja, ah, det har fan gjort det. Och kissat. Nej, har du kissat och bajsat på botten? Vad? Vilken grej. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag är det lördag den 25 april och jag tänkte att ni skulle få hänga med en dag här hemma på torpet. Jag får se om jag filmar bara idag eller idag imorgon. Ni får hänga med så märker vi det. Nu är klockan strax efter 11 och Love har precis somnat sin första nap. Och jag och Linus ska vara här ute och plantera mitt träd. Jag fick nämligen ett magnoliaträd i tidig födelsedagspresent av mina föräldrar. Jag fyller upp tisdag. Så här har vi det och vi har testat att gräva en grop för det här. Men vi ska nog flytta det därifrån till hit. Då kommer man se det när man sitter på den här altanen, man kommer se det inifrån köket och man kommer se det när man liksom kommer hit. Här har vi då någon gammal trappa och den får vi då flytta typ dit, så att man kommer upp på den här höjden där istället. Och här är tanken att jag ska göra någon slags rabatt. Men vi bor ju på ett berg. Här är ju berg som ni ser. Och nu när vi har grävt bort massa stora växter och massa mossa och gräs, så kommer ju berget fram här. I sommar blir det ju 2 år sedan vi flyttade hit. Vi har inte prioriterat att fixa trädgården så mycket, utan vi har känt att vi har velat få klart inne. Men nu tänker vi att vi ska börja få lite ordning här ute också. Nu är gropen typ klar, så nu ska jag gå till garaget och hämta benmjöl, för det ska man tydligen lägga i gropen innan man sätter ner trädet. Titta vem som vaknar! Mm. Hej! Ja, det är Samson. Har du fått ny leksak? Mm. Ta bort den där nappen. Nu ska man blanda planteringsjord, kompost, benmjöl och sen kommer vi ta lite av den här gamla jorden som var i hålet. Fylla en tredjedel av gropen. Och sen sätta på trädet och sen fylla igen hålet.
Det ska vi ha på lite täckbark. Nu när trädet är på plats så tänkte jag att jag skulle försöka ge mig på den här jordhögen. Nu tänker jag att vi ska försöka få fram den här stocken och berget och kunna liksom plantera runt berget. Så att det kommer vara lite berg och lite blommor förhoppningsvis. Har ni gungat? Ja. Var det kul? Ja. Det blev lite kallt. Ja. Åh, du är helt insnufsad i den där stora jackan. Ja, den kan man ha ett tag till. Ja. Den är gosig. Lunchavbrott i arbetet. Det är sånt man gör för att man har ett barn. Annars hade vi inte pausat. Nej. Nej. Men du ville pausa. För oss blev det lite pasta och nuggets. För Love blev det lite pasta, köttfärssås och lite ris och satajgryta. Och Katrin plommon till efterrätt. Nu har både Linus och Love gått och lagt sig lite för att Love var uppe en del i natt och Linus hade natten, så att han var också rätt trött. Så att de har gått och lagt sig och vilat, så att jag tänkte ta och fortsätta. En tid att man såg, you've heard it all before, honest but I know, Left these years ago, I was young and I'm old. Still care for the void, We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night for sorrow. Blommorna jag har, 3 lökar av kaktusdahlia, vit lila dekorativ dahlian och en sån här jättestor vanlig vit dahlia. Honungsfacelia. Nu kan jag ingenting om blommor, så att jag tar inte ansvar för några uttal. Brudslöja, det vet jag hur det uttalas. Sen här har vi en fjädervallmo. Och det här är också vallmo, kornvallmo, som i färgen Amazing Grey. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. Skit. En riktig kulinarisk käftsmäll. Nu är klockan efter 8 på kvällen. Och Love sover. Och jag och Linus är ute och fixar det sista för kvällen innan det blir mörkt. Jag har nu lagt en liten stenmur runt hela. Här i detta området har jag satt ner några dahlior och slängt ner lite frön. Det är liksom helt omöjligt att plantera så här, där ett frö. Jag vet inte om det är så man ska göra, men jag bara slängde i lite blandat, så får vi se vad som växer. Vad gör du? Det är luftigt här. I trädgården. Ah, okej. Okay. Jag håller på att fixa våra blåbärsbusks. Vårt blåbärsbusksland. Kolla här vad jag hittar. Out in the unknown, story took its toll. Thought I would have grown. Off the beaten track to become a better man. Vilken trädgårdsmästare du är. Det är jag. Ja. Det är som att jag har koll på vad jag har på mig. Mm. Nu har vi våra 2 amerikanska blåbär. What do we do to love? What do we do to love?
What do we do to love when everything's said and done? What do we do to love? I belong to you. Do just what you want. Hoppas jag precis fått Love att somna efter typ 7 runder fram och tillbaka på vägen och säkert 15 runder runt här på altanen. Klockan är nu 11:30 och vi gick la honom typ strax efter 10 när han egentligen borde ha tagit sin första nap, och gick la honom i sängen och han somnade efter inte alls lång stund. Han somnade efter några minuter men vaknade efter typ en kvart. Och ni som själva har barn vet hur kaos det blir när vilorna och sömnen inte blir som den ska. Då blir liksom hela dagen rubbad. Och jag hade precis klätt på mig för att gå ut och fixa i trädgården när jag ser på babymonitorn att han har vaknat där uppe. Så att jag tog med honom ut, la honom i vagnen några runder, så borde han somna ganska fort. För att han borde fortfarande vara trött. Han såg fortfarande trött ut när jag gick upp och tog honom. Men ja, det var kämpigt. Mitt batteri dog förresten igår kväll när jag filmade. Så att det var därför det blev ett abrupt slut. Himla. Men jag kan visa hur det blev där vi fixade bland blåbärsbuskarna. Så vi la alltså papp i botten för att det inte ska komma upp ogräs. Vattnade pappen. Hällde på jord, mer jord, och sen har vi lagt sån här täckbark ovanför. Och här har vi alltså mitt lilla land. Jag försökte spola av lite här igår så att jag skulle få fram berget så att man ser hur berget går. Det var lite mer berg än vad jag trodde att det skulle vara. Men det kan nog ändå bli ganska coolt när det börjar växa upp lite blommor här. Petunierna var jag köpte i fredags. Och de tänkte jag plantera runt den här. Mm.
är ju den lite gömd här, men vi får hoppas att den kommer upp. Lämnar lite plats i mitten här så att den hittar upp mot ljuset. Här pågår arbete för fullt. Hela familjen satt i arbete. Maskrosjakt. Det eviga maskroskriget. Jag blev så trött och slut nu. Så att jag tror faktiskt att jag ska ta och avsluta vloggen här. Vi lär inte bli klara med trädgården idag. Det blir man väl aldrig. Men ni har i alla fall fått hänga med på en del när vi har fixat bland blåbären. Och vi har faktiskt idag varit och köpt ett persikoträd som Love fick från sin farmor och farfar. Så det har vi planterat här. Och det står alltså tillsammans med magnolian som jag fick i födelsedagspresent. Och sen mitt lilla land då, där jag har planterat dahlior, vallmo, brudslöja och honungsfacelia. Så jag tar och avslutar vloggen här. Hoppas att du tyckte det var kul att hänga med. Och vi ses snart igen. Hejdå!